sitter Mikael Stendahl. Nu tror jag inte 6-6 för Solskjaerstaden. Publiken. Laget publiken jublar. Ja. 4-6 har blivit 5-6 och 6-6 nu. 4,5 minuter kvar. Publiken gillar vad den ser. 6 lika. Mikael Stendahl i lagkaptenen. Ja, det är en oerhört viktig match där för Solskjaerstaden. Man är 9 poäng efter Karlskoga innan den matchen och det är en riktig 6-poängsmatch. Nu är det 6-6. Stor förändring. Man har kvitterat till 6-6. Målskytt nummer 21, Mikael Stendahl. Johan Sjölin. Johan Sjölin börjar se. Johan Sjölin ytterst nära att sätta upp den i bortre krysset nu. Det blir Sols. Så han får frislag. Thomas Nilsson till Christian Karlsson. Sonesson. Wendersson. Och Karlskoga får slå ifrån sig. Thomas Isaksson till Kristoffer Jonsson till Mikael Sonesson som skjuter och så Christian Karlsson framför mål. Ja, det blir liksom stora slag. Nu på fredag 14 mot Finspång 19.00. Dagen alltså den 14 januari 19.00. Nu kommer Johan Sjölin igen. Johan Sjölin. Han lyckas inte nå igenom. Johan Sjölin. Ja, vi vet att jag kan spela fotboll. Det gör han ibland på planen också. Ja, det kommer om en liten stund här.